Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Klart, podcasten där jag, David Stjärnholm, som är struktör, delar med mig av verktyg, metoder och knep som gör vår vardag smidigare genom god struktur, vilket också är det jag föreläser om, land och rike runt. Just nu tycks det vara många som vill att jag kommer till deras jobb för att föreläsa. Så vill du att jag kommer till din organisation innan midsommar så är det smart att höra av dig till mig nu så att inte dagarna tar slut, vet du. Och nu till dagens avsnitt som handlar om hur vi undviker en vanlig nödlösningsfallgrop. Tekniken låter oss allt mer arbeta i stort sett var som helst. Allt mindre är vi begränsade till ett visst skrivbord på ett visst kontor för att få våra arbetsuppgifter gjorda. Men ibland funkar det inte som du tänkt. Av någon anledning synkas inte det du har på datorn med lagringsplatsen på nätet. Tidigare har du kunnat komma åt dokumenten på jobbet hemifrån, men nu har något hänt och du når dem inte. Du har bett supporten om hjälp, men än har ingen hjälp kommit. Du ska iväg på något, en jobbresa, ett externt möte, en intensiv övertidskväll i lugn och ro hemma eller något liknande. Och då bara måste du komma åt de här dokumenten som du är helt beroende av. Det är då du lägger dem på en lättillgänglig plats så länge, så att du säkert vet att du kommer att kunna göra det du planerat. Det kan vara på datorskrivbordet, det kan vara ett mejl till dig själv, på ett USB-minne eller i den molntjänst du använder privat, för den kommer du åt av någon anledning. Och det visar sig vara räddningen. Allt går fint och snart är det en vanlig måndag igen. Efter några dagars ytterligare arbete kommer du på att filerna du la på det där stället så länge ligger kvar där, och sedan du la dem där har du jobbat en hel del med samma ärende, men du är inte säker på vilka dokument du ändrat i och inte. Det gick också lite fort när du skulle säkra upp allt inför det här mötet, så det kan hända att du la dokumenten på flera olika ställen för att liksom både ha hängslen och livrem. Och visst gjorde du en hel del ändringar i dem när du var iväg. Rätt som det är blir det som var en smart nödlösning en fallgrop som ger dig krångel. Du får lägga tid på att reda ut vad som är vad och vad som är rätt. Tid som du helst skulle vilja ta ägnat åt något annat. Sätt därför en tydlig slutpunkt för när så länge ska bli tills nu. Vill du undvika att så länge nödlösningar ställer till det för dig, gör så här. Direkt när du lägger något dokument på tillfälligt ställe som ett temporärt undantag, bestäm dig också för när allt ska återgå till det normala och dokumentet läggas tillbaka på sin vanliga plats eller raderas på den tillfälliga platsen så att du inte råkar uppdatera nödlösningskopian. Gör något för att påminna dig att ställa allt till rätta när undantagstillståndet är slut. Du kan till exempel sätta ett alarm på telefonen som påminner dig. Du kan lägga en kalenderbokning med påminnelse den dag och det klockslag som du är tillbaka i vardagen igen. Du kan ställa in IFTTT-appen i din telefon att den ska påminna dig när du kliver in på kontoret igen, även om du inte vet exakt vilken dag eller tid du kommer att göra det. Du kan skriva ett mejl till dig själv i vilket du påminner dig om att lägga tillbaka dokumenten och ställa in mejlet för försenad leverans till det klockslag då du gissar att du är tillbaka. Du kan skicka ett mejl med det uppdaterade dokumentet till dig själv direkt efter mötet som du behövde det till, så att du snabbt kan lägga det tillbaka på sin rätta plats. Eller något helt annat sätt som passar dig ännu bättre. Om du är tydlig mot dig själv med när den tillfälliga lösningen har löpt ut, så kommer du att mindre drabbas av informationsbortfall, dubbelarbete och versionstveken. Såklart är det absolut önskvärt att synkningar och uppkopplingar fungerar smärtfritt, men ibland är det som det är och då får vi göra vad vi kan för att få vår jobbvardag till vardag så smidig som möjligt. Vad har du för knep för att se till att temporära lösningar blir just tillfälliga och inte problematiskt permanenta? Skriv till mig på david@stjernholm.com och dela med dig av din snitsiga lösning som jag kan lära mig av. Jag är nyfiken på att höra om ditt trick. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.